Jag heter Serkan Gunes. Jag är landskapsfotograf och Fujifilm-ambassadör. I den här filmen kommer ni att få veta vad ett tilt-shift-objektiv är och hur man bäst använder det. Ni kommer att få följa med mig ut i Stockholms skärgård och se hur jag arbetar med tilt-shift-tekniken i mitt skapande. Historiskt sett har tilt-shift-tekniken använts av landskap- och arkitekturfotografer samt vid produkt- och arkivfotografering. Den här tekniken möjliggör att man kan skapa en mer rättvis bild av det man ser och fotograferar. Med tilt-funktionen lutar du halva objektivet, vilket gör att fokusplanet inte längre ligger parallellt med bildsensorn. Det här ger dig full kontroll över skärpedjupet så att du kan åstadkomma ett litet eller stort fokusområde. Med ett litet fokusområde kan du till exempel få en miniatyreffekt. Å andra sidan, med ett stort fokusområde kan du få ett ovanligt stort skärpedjup som är väldigt användbart för bland annat landskap och produktfotografering. Tilt-funktionen ger mig full kontroll över mitt skärpeplan. Det vill säga var i bilden fokusområdet ska ligga. I ett landskapsfoto innebär att jag kan maximera skärpedjupet utan att behöva blända ner så mycket. Med skiftfunktionen förskjuter det halva objektivet vågrätt eller lodrätt i förhållande till kamerans sensor. Då ändras perspektivet så att träd, byggnader och interiörer får ett naturligt perspektiv. Skiftfunktionen underlättar även vid panoramafotografering som annars kräver speciella stativhuvuden. Nu befinner jag mig i en väldigt fin tallskog där jag har raka, långa träd framför mig. Har man ett vanligt objektiv så måste man luta hela kameran uppåt för att få med trädtopparna. Men har man ett tilt-shift-objektiv så räcker med att man skiftar halva objektivet uppåt. Då kommer man få raka linjer och mycket naturligare perspektiv. Skiftfunktionen är till stor hjälp även vid panoramafotografering. Nu har jag en jättefin vy framför mig, men jag kan inte täcka alltihopa med den brännvidd jag använder. Men jag kan skifta i sidled för att komma åt en större bildvinkel. Och skiftfunktionen gör att överlappningarna blir helt perfekta. Nu har du sett mig arbeta med ett tilt-shift-objektiv ute i fält. Jag använder det i stort sett till alla bilder jag tar. Om du vill utvecklas som landskapsfotograf så är ett tilt-shift-objektiv något som jag varmt rekommenderar. Hoppas du känner dig inspirerad.